midsommardagen. Och vi ska käka lite midsommarmat. Det var meningen att jag skulle ha lagt upp en video igår, en mukbang och en get ready with me och en vlogg. Och jag filmade faktiskt in alla, men sen på kvällen så mådde jag lite dåligt och var lite ledsen och sådär, så att jag tyckte att allt blev skit, så att vi gör om och gör rätt och gör nytt idag. Så därför sitter vi här då nu med mat igen. Ni har inget kött, kom jag på. Nej. Kött var gott. Men jag får typ inte plats. Kött var jättegott. Kan jag få lite kött? Mm. Jag får det här. Och idag tänkte jag faktiskt att vi skulle prata lite om hur dåliga vi är på att hitta. Och hur bra vi är på att gå fel och åka fel. Vi är bra på att hitta. Nej, alltså på den, just på den biten så tycker jag att vi inte riktigt passar så bra ihop, eftersom att man egentligen borde ha minst en i förhållandet som är bra på att hitta. Men alltså jag är helt okej på att hitta. Men inte när vi är i Stockholm och är sönderstressad och sur. Ja, och eller när vi var i Göteborg. Ja, då var jag också sönderstressad och sur. Varför var du sur för? Det var ju drygt att bära på tunga väskorna. Ja. Första gången när vi var i Göteborg, när var det? Förra sommaren? Ja, det var ett år sedan. Jo, det var exakt ett år sedan, typ nästan. Mm. Det var väl... Det var inte det över min födelsedag? Nej, men det var den här veckan. Exakt den här veckan. Var det? Mm. Ja, kanske det var. Nej, det var nästa vecka. Ja, då var det nästa vecka. Nej. Nej, då var den här veckan. Och då, egentligen skulle jag ha gått på Bråvalla då också, men sen bestämde vi oss för att vi skulle åka till Göteborg istället och ha lite myshelg. Gå på Liseberg. Gå på Liseberg, ja. Och ja, alltså jag trodde att jag skulle hitta jättebra i en fisk i Göteborg. Eftersom att jag har varit där så pass många gånger. Hade du varit där mycket innan? Nej, jag var där en gång. Det var 10 år innan. Oj. Mm. Mm. Så skulle vi i alla fall försöka hitta till vårt hotell. Och det första, alltså... Först var det att hitta den där tågbanan. Nej, tunnel... Nej, ban... Vad heter det? Spårvagnen. Och alla dessa siffror, jag fattar ingenting. Men sen när vi hoppade av så skulle vi försöka hitta hotellet då. Så satte vi på GPSen. Men jag tror fan det är fel på GPSen, det är inte fel på oss. Ja, vi skyller på GPSen. Ja. Mm. Så då, när vi skulle hoppa av i alla fall och leta på vårt hotell. Vad hette det? Hotell? Ja, skitsamma. Det låg bortanför, alltså Liseberg, mot... Best Western. Okej. Okay. Ja, det låg... Typ, om ni har spelat... Vad heter det då? Laserdom, där någon gång. Ja, det finns säkert på flera ställen i Göteborg, men i alla fall. Bortanför natur... Vad heter det? Museet, vad heter det? Universium. Nej, universiumet, ja. Bortanför där, med spårvagnen. Typ 10 minuter bort. Mm. Nej, 5. Ja, ja, där 5, låg vårt hotell i alla fall. Så skulle vi försöka hitta dit. Så gick vi. Vi hade skitunga väskor, visst hade vi det? Ja, det hade vi. Mm. Och så gick vi åt fel håll. Och sen när vi hade gått en bit åt fel håll så vände vi. Så gick vi tillbaks. Och så såg vi att det stod så här Best Western på en byggnad. Men då gick vi förbi ingången, och ingången, alltså den var skitstor. Så att vi skulle ha sett den om vi tänkte efter. Kommer du ihåg det? Ja, ingången låg precis bredvid Willys. Mm. Och då tänkte jag, ett fint hotell har inte ingången bredvid Willys. Jag tänkte något sånt där i alla fall, och det blev helt knasigt. Ja, så vi tänkte ju att ingången låg på andra sidan. Ja. Nej, sen var det samma sak när vi var i Stockholm senast. Nej, det var inte senast. Men när vi var i Stockholm och sov över. Det var när jag skulle på Entcamp, eller hur? Mm, det var det. Ja, men det är också skitsvårt att hitta vart man ska med tunnelbanan. Ja, det är det. Alltså man inte har varit i Stockholm så många gånger.
vi åkte i alla fall på rätt, alltså vi visste ju inte vilken vi skulle på. Vi bara, vi chansar på den här. Vi kör en YOLO, ja. Så får vi se vart vi kommer. Och så kom vi dit. Ja, så kom vi på rätt, alltså till rätt station eller vad man säger. Och sen när vi kom upp från den stationen, upp för alla trappor och sådär, då skulle vi ta upp GPSen, som vi är så bra på att använda. Och det var jag som höll GPSen, tror jag. Mm, det var det. Och du bärde alla väskor. Bar. Och då på något jävla sätt, eller alltså jag måste, antingen så läste jag upp och ner eller så höll jag telefonen upp och ner, men jag höll väl telefonen rätt. Eller? Jag kommer inte ihåg, du höll telefonen i alla fall. Ja, jag höll i telefonen, men vi gick åt helt fel håll, alltså vi gick alltså bort från hotellet. Och jag såg hotellet på vägen, alltså när vi åkte i tunnelbanan, så såg jag hotellet. Gjorde du det? Ja, men jag tänkte ändå att nej, GPSen har alltid rätt. Så då gick vi mot typ Globen. Mm. Det måste vi bara. Ja. Och det gick skitlångt. Alltså vi gick så att, fy fan vad vi gick. Fan vad vi gick. Och på GPSen då stod det bara att vi, att det skulle ta längre och längre tid att komma dit, desto längre bort vi gick. Mm. Och då sa jag, ja men det är bara för att vi går så sakta. Eller var det du som sa det? Jag kommer inte ihåg om det var du eller jag. Det var någon av oss som sa att nej men det är bara för att vi går så sakta. Det blev så. Så var vi typ så här, kanske hur långt bort kan man vara? 20 minuter bort kanske? Mm, på ungefär. Ja, fett långt i onödan. Vi var så jävla slut när vi kom till hotellet. Men det var också när vi kom fram till hotellet, då gick vi förbi entrén och gick upp i trappan. Jag bara, nej, vi ska fortsätta här. Så gick vi upp för en jävla trappa och sen såg vi när vi vände oss om, och jävlar, vi gick förbi entrén. Vi är ganska duktiga på sånt. Så det kommer bli väldigt roligt när vi är i Thailand. Så, jag vet inte riktigt hur det ska bli när vi ska åka till Thailand. Jag har aldrig varit, eller jo, du har ju varit där, men jag vet inte om du hittar så bra kanske. Det gör jag inte. Du har varit där en gång, va? Ja, en gång i 2 veckor. Men det ska nog gå bra. Nej. Jag tror inte det. Tror inte. Nej, först kommer vi flyga till Bangkok och bara hitta på Arlanda är ju fan svårt. Vi ska försöka besöka en ö eller en stad eller vad det blir. By, jag vet inte vad fan det heter. Är det på norra sidan? Ingen aning. Vi ska försöka besöka alla de här fina öarna. Drömparadisöarna som de säger. Så Koh Lanta, Phi-Phi. Mm, alla de ställena. Ja. Så att vi kommer kanske vara på ett ställe, kanske 2-3 dagar, sen reser vi det. Vad är det som händer? Ja, jag ska i alla fall iväg idag och spela in lite videos med Linus syster idag. Och Linus ska jobba snart. Ja. Så att vi åkte väl bara ut hit för att egentligen äta med mina föräldrar och min familj. Men det blev en mukbang istället. Mm. YouTube first. Nu ska du få smaka sill, Linus. Linus hatar sill. Här är sill. Krabbgravad. Nej, kräftgravad. Det enda jag kommer smaka. Men kom igen, det är inte så farligt. Du måste äta upp, du måste svälja. Tugga lite först. Seriöst? Så nej, vi ska väl bara typ packa ihop och städa av lite kanske. Och sen åka hem eftersom att Linus börjar jobba snart. Och jag ska vidare till hans syster och spela in lite videos som kommer upp antingen imorgon eller någon gång i veckan. Och ja, sen just det, så tänkte jag bara berätta för er att jag kommer nog inte kunna vlogga förrän på typ måndag, för att det är skitsvårt att hoppa runt med vloggkameran och kryckorna, för att jag kan inte bära någonting när jag har kryckorna. Så att ni vet, men jag kommer filma på måndag i alla fall när jag åker till Falun och tar bort mitt gips, så får ni se hur fint mitt ben är just nu. Det kan nog vara typ aningen mindre än mitt andra ben, så att ni får hänga med och se hur allting ser ut och såret och sådär. I alla fall,
Och som sagt, förlåt för att det inte kom upp en video igår som jag egentligen hade lovat er. Men som sagt, jag mådde inte bra och jag blev inte alls nöjd med resultatet av videosarna. Så att jag hoppas att ni blir nöjda med den här videon ändå. Ja. Ja. Så glad midsommar på er. Så ses vi i nästa video. Hejdå.